Hej och välkomna till Folksagopodden, avsnitt nummer 38. Och Temat för dagen det är goda råd. Och Såna kan man ju få ibland. Ibland man ber om dem, och ibland man inte har bett om dem. Och Ibland följer man dem, och ibland följer man dem, följer man dem inte ibland så visar det sig att de inte är så goda. och Ibland visar det sig att de är väldigt goda. Ja, så är det i vanliga livet och så är det också i sagorna. och Det kommer vi märka i det här avsnittet. Nu drar vi igång med en saga. va? Vi börjar med en saga som heter Gå dit käppen pekar. Det var en gång för länge sedan en hövding som bodde med sin fru långt, långt norrut där det nästan bara finns is och snö. Hövdingen älskade sin fru och så ofta han kunde var han ute och jagade åt henne så att hon skulle få äta det allra godaste och finaste som fanns. Och just den här dagen hade han, hade han fångat en stor säl åt henne. Han var mycket stolt över den och skyndade sig hem för att visa upp den. Men när han kom hem till hyddan så var den tom. Hans fru fanns inte där. Och hövdingen blev väldigt orolig. Hon brukade alltid vara hemma när han kom hem från jakten. Och han gick ut igen och skulle se om det fanns några spår i snön. Det hade nämligen snöat den morgonen. Så det skulle vara lätt att se vilka spår som hade kommit och gått. Men det fanns bara ett enda sätt med spår. Och det var hans egna som hade gått ner mot vattnet för att jaga. Och som kommer tillbaka nu med sälen. Han dog ett helt varv runt hela hyddan för att se om det fanns några andra spår. Men ingenstans. Hon var helt enkelt spårlöst försvunnen. Hövdingen blev förtvivlad och sörjde och sörjde och sörjde. I flera dagar gick han inte ut en enda gång. Han gick knappt upp ur sängen och han åt inte och han drack inte. Och Snart blev de andra i byn oroliga för honom. Och Allra mest orolig blev en klok gammal gumma som bodde i närheten med sitt barnbarn. Och Till slut sa hon till sitt barnbarn att gå och hämta hövdingen och se till att han kommer komma hit och äta. Men barnbarnet tyckte det lät läskigt för hon tyckte hövdingen var stor och läskig. Men den gamla gumman sa att han var snäll och att det skulle gå bra. Så till slut vågade hon. Hon gick hem till hövdingen och knackade på. Och han öppnade och såg alldeles förstörd ut. Men hon sa åt honom att komma med henne och äta hemma hos henne och hennes farmor. Och det gjorde faktiskt hövdingen. Han såg till och med ganska glad ut. Och ännu gladare blev han när han fick mat. För han hade nämligen inte ätit på väldigt många dagar. Och ju mer mat han fick i sig ju gladare blev han. Men han var förstås fortfarande förtvivlad för att hans fru var borta. Men den gamla gumman hon var ingen vanlig gumma. Utan hon var trollkunnig. Och hon ville gärna hjälpa hövdingen som hon tyckte mycket om. Så hon sa till honom vad han skulle göra. Han skulle gå ut hit och hitta en stor, kraftig käpp. Och vid den käppen skulle han binda några magiska amuletter som hon gav honom. Och Sen skulle han gräva ner den käppen djupt ner i marken så att den ändå stack upp. Och Sen skulle han gå och lägga sig. Och Morgonen efter så skulle han gå till hålet som käppen pekade. För där, där fanns hans fru. Och hövdingen tackade så mycket för maten och för råden och för de magiska amuletterna och begav sig hem för att hitta en stor och kraftig pinne. Till slut hittade han en och högg till den så att den blev lite extra fin. Sen stack han ner den utanför sin hydda och band de magiska amuletterna runt den. Han såg till att sticka ner den djupt i marken så att den inte skulle kunna välta åt något håll av vinden utan att det skulle vara magin som skulle visa vilket håll hans fru fanns. Sen gick han och la sig. Och han sov faktiskt bättre än han gjort på flera dagar. För Nu hade han lite hopp. Och när han vaknade nästa morgon och gick ut för att se på käppen så pekade den faktiskt rakt norrut. Ja, käppen lutade inte speciellt mycket, men den lutade tydligt. Och det mot norr och då förstod hövdingen att det var ditåt hans fru fanns. Så han packade lite mat och tog på sig sina bästa vandringskläder och så begav han sig norrut. Det var kallt och det var hårt och det var svårt att ta sig fram men han vandrade ändå en hel dag och en hel natt innan han slog läger under en klippa. Och alldeles innan han somnade tog han käppen och stack ner den i marken och så sov han. Och när han vaknade nästa morgon så lutade käppen återigen norrut. Och Den här gången lutade den lite till. Så han förstod att han var på väg åt rätt håll och att han dessutom började komma närmare. Då fick han genast mer energi. Och Nu vandrade han i två hela dagar och två hela nätter. Över frusna sjöar och iskall tundra och i blåsande vind så vandrade han. Till slut var han tvungen att slå läger och han hittade en grotta där han la sig. Men innan han gick och la sig så satte han ner käppen i marken och somnade. När han vaknade morgonen efter så lutade käppen återigen norrut och ännu mer den här gången. Ja, nu låg den nästan helt ner norrut. Och nu förstod han att han började närma sig. Och då vandrade han ännu längre. Ja, nu orkade han vandra i tre hela dagar och tre hela nätter. Över glaciärer och genom raviner och över is, is och ännu mera is. Och till slut, när solen var på väg ner den tredje dagen och färgade all snö omkring honom blodröd, fick han syn på en jättestor snöhidda. Och ovanpå snöhyddan satt en stor fågelkropp. Men hövdingen såg att den var tom och förstod att det var en fågelhamn. Något man kunde använda för att förvandla sig till fågel. Och Han förstod att det var den som hade tagit hans fru till fånga. En fågel? Det var därför det inte hade funnits några spår att fågeln hade tagit henne och flugit iväg. Och nu förstod han att han var riktigt nära, men han kunde inte ge sig i kamp med den där fågeln. Den var alldeles för stor. Så han grävde ett hål i snön och lade sig för att sova. Och För säkerhets skull stack han ner käppen igen. Och när han vaknade nästa morgon så låg käppen helt nere och pekade rakt mot hyddan. Och han förstod att hans fru fanns där inne. Och Snart började det röra sig. När det kom ut en man och tog på sig fågelhamnen och blev till en jättestor fågel som flög iväg. Och Så fort den flugit iväg sprang mannen in i hyddan. Och Där hittade han sin älskade fru. Hon blev så glad att han hade kommit för att rädda henne. Men hon blev också rädd. Hon sa att fågeln var inte långt bort, den skulle komma tillbaka snart. Den hade bara flugit iväg för att jaga, så att de hade något att äta. Man måste genast ge sig iväg och gömma sig igen, så skulle hon se om hon inte kunde lura bort fågeln lite längre. Och mannen hade inget annat val än att göra som hans fru sa. Så han sprang tillbaka ut och gömde sig i snögropen han byggt. Och det var tur. För så fort han hoppat ner i gropen så kom den stora fågen tillbaka. Med en säl i ena klon och en valross i den andra. Och hövdingens fru kom ut för att möta fågen och sa Åh nej, inte säl och valross igen. Det är samma sak. Varje dag kan jag inte få något annat. Och fågeln såg förvånad ut men verkade ändå lyssna. Och jag önskar jag kunde få val istället. Kanske knölval eller vitval, sa frun. Och Då släppte fågeln ner valrossen och sälen och flög iväg igen. Hövdingen skyndade sig upp i hålet och sprang till sin fru som berättade att nu, nu skulle han behöva flyga långt för att fånga val nu borde de hinna fly ganska långt. Men de var tvungna att skynda sig. Och De sprang. Sprang så fort de orkade. Över tundra och isfält och raviner. Men snart var de mycket trötta. Och var tvungna att slå läger. Så de gjorde det i grottan som mannen hade hittat. De sov oroligt, men de sov. Och under natten så tyckte hövdingen att han hörde ljudet av fågelvingar någonstans långt bort. Morgonen efter fortsatte de, men hövdingen märkte att hans fru, som hade varit i fångatagen blev tröttare och tröttare. Och till slut så var han tvungen att bära henne. Och nu hörde de mycket riktigt fågelvingar bakom sig och dessutom fågelns skri. Och de förstod att han snart skulle vara i dem. Men Just då kom de till klippan där mannen hade sovit första natten. Och Under den kröp de upp och gömde sig och hoppades att fågeln inte skulle kunna ta sig in där. Och Den var rasande och försökte nå dem med sina vassa klor. Men den nådde inte in under klippan precis som de hade tänkt. Och De kände sig för en stund lugna. Men... Då hittade fågeln plötsligt en flod i närheten som rann så snabbt att den inte hade frusit. Och med sina stora vingar började han leda om vattnet så att det rann runt klipporna. och Det blev högre och högre och snart skulle hövdingen och hans fru drunkna om de inte gjorde något. Men hövdingens fru sa till honom att han måste använda de magiska krafter som han hade efter sin far, som hade varit trollkarl. Och hövdingen förstod vad hon menade och sa en magisk ramsa som kunde få vatten att frysa. Flera gånger sa han den och först verkade ingenting hända. Men så började floden runt om rinna saktare och saktare. Och till slut var den alldeles stelfrusen. Och då, då frös den stora fågelns vingar också fast. Och med en stor istapp kunde de slå ihjäl den stora fågeln. Sen begav de sig tillbaka till byn. Och hövdingen och hans fru levde lyckliga länge på köttet från den stora fågen. Och den snälla gumman och hennes barnbarn de fick också flytta in till hövdingen och hans fru. Ja, det där var ju faktiskt riktigt goda råd. Och följer man sådana, ja då borde det ju gå riktigt bra. Inte mer än rätt, tänker jag. Och Då ska man också få en belöning. Så jag tyckte att det var väldigt bra att den gamla gumman fick flytta in hos hövdingen och hans fru. Nästa saga. Där kommer det också goda råd. Men också ett exempel på vad som händer om man inte riktigt följer dem. Här kommer Den gamla kvinnan och husdjuren. Det var en gång för mycket, mycket länge sen. Så länge sen att människan ännu inte hade ett enda husdjur. Nej, alla djuren var på den här tiden vilda och kom och gick som de ville. Men det fanns en kvinna som skulle ändra på allt det. Men det visste hon inte själv när hon en kväll var på väg hemåt till sin dotter som hon bodde med. Då tog nämligen anden, Zize, tag i henne och vägrade släppa förrän som gick med på att gifta bort sin dotter med honom. Ja, hon hade ju inte så mycket val och dessutom så var det inte så dumt att gifta bort sin dotter. Hon behövde nämligen få det lite bättre, tänkte gumman och gick med på det. Så gick det till när gummans dotter hamnade hos anden, Zize. Och när de hade varit gifta ett tag så var det dags för gumman att komma och hälsa på sin dotter i hennes nya hem hos anden. Och Det var en ganska lång vandring. men När hon kom fram fick hon se att hennes dotter hade det mycket bra i ett stort och fint hus. Och Dessutom verkade Cici vara en bra man, så hon var nöjd. Och Snart var det dags för henne att resa hem igen. Men innan hon skulle resa skulle hon få en gåva och Då tog hennes dotter henne åt sidan och sa Mamma, nu ska du be om den stora korgen som Sise har i hallen. Och Han kommer att börna be att du inte ska välja den och istället ta något annat. Men du ska stå på dig. Be om den stora korgen och gör som Sise säger. Och Kvinnan som visste att hennes dotter var klok, gjorde som hon hade sagt. Så när Sise frågade vad svärmor ville ha i present så svarade hon att de ville ha den stora korgen i hallen. Men Sise ville inte ge bort den, men gumman stod på sig. Och till slut så gav han med sig. Men, sa han, på två villkor. Det första är att du inte tittar i korgen förrän du har kommit tillbaka hem. Och det andra villkoret är att du genast bygger ett staket runt ditt hus. Och har det klart innan du öppnar korgen. Gumman sa att hon förstod och skulle göra som Sisse sa. och Så fick hon korgen och började vandra hemåt igen. Men när hon gick på vägen hem så hörde hon alla möjliga konstiga fantastiska, underliga ljud från korgen. Hon blev mer och mer nyfiken på att se vad som kunde finnas där i. Och till slut så kunde hon inte hålla sig. Hon skulle bara Smygtitta lite, det kunde väl inte göra något, hon skulle inte öppna den helt, tänkte hon. Och så gläntade hon lite på korgen. Men det skulle hon inte ha gjort. För genast började det välla ut alla möjliga djur ur korgen. Det var apor och krokodiler och en tiger och kameler och en struts det var olika sorters fåglar. Ja, en hel stridström av djur var det medan gumman desperat försökte stänga korgen igen. Och till slut så fick hon faktiskt till den. Men då var korgen betydligt mycket tommare. Men när hon la örat mot den och lyssnade så hörde hon att det visst fanns lite djur där i kvar. Det skällde och råmade och där inne. Så riktigt alla djur hade visst inte hunnit ut, tänkte hon och begav sig hem. Och nu gjorde hon som hon blivit tillsagd. Hon byggde genast ett staket runt sitt hus och sen öppnade hon korgen. Och ut kom en hund och en ko och en gris och en get och ett får. Ja, alla de djur som vi idag har som är tama, det var de som var kvar i korgen. Och det var så människorna fick sina husdjur. Och hade gumman bara kunnat hålla sig och inte öppna korgen förrän som var hemma. Ja, då hade vi haft betydligt många fler husdjur idag än vad vi har. Äh. Hon skulle ju ha lyssnat och gjort som hennes dotter och Sises sa. Fattar vad coolt att en krokodil som husdjur. Fast ganska läskigt också. Så det kanske var tur. Men jag undrar lite om katterna var kvar i korgen eller han rymde ut. För de är ju inte riktigt tama, tycker jag. Men inte vilda heller, förstås. Mm. De kanske var halv ute på något sätt. Ja, kan man ju fundera på. Det är dags för den sista sagan. Den heter Buffel till tupp. Och Om de i den lyssnade på goda råd eller inte? Ja, det får man nog fundera över. Här kommer den i alla fall. Det var en gång en man och en kvinna som inte hade särskilt mycket. Men de hade i alla fall två oxar. Och Med dem så klarade de sig ganska bra. Men åren gick och snart var oxarna ganska gamla. Och både mannen och frun kände att de kanske behövde någonting nytt. Nu hade de barn också som gärna skulle behöva ha det lite bättre än vad de själva hade haft det. Så en dag sa frun till mannen. Hörde du, jag tycker du tar med dig den ena oxen och ger den ner till marknaden och byter den mot någonting bättre. Men var försiktig nu så du inte blir lurad. Så mannen tog den ena oxen och begav sig mot marknaden. Men han hade inte hunnit gå så långt för han mötte en man som kom gående med en häst. Vart är du på väg? frågade mannen med hästen. Och mannen förklarade att han var på väg till marknaden för att byta bort sin oxe mot någonting bättre. Ja så, sa mannen. Ja, det är en gammal oxe, men den ser bra ut. Du skulle kunna få byta den mot min häst. Nu blev mannen glad. En häst. Det var ju ett riktigt bra byte. Tänk så glada hans barn skulle bli av en häst. Så han gick genast med på det. Och så fick den andre mannen oxen och begav sig iväg. Men snart visade det sig att mannen blivit lurad. Hästen var nämligen blind. Ja, då skulle den inte vara till så mycket nytta eller nöje för någon. Tänkte mannen och grämde sig att han gjort ett så snabbt byte. Och så fortsatte han ner mot byn. Och snart mötte han en gumma som kom gående med en ko. Det var en präktig häst du har, sa gumman. Men mannen sa att ja... Visst var den präktig, men den var blind så den var inte mycket att ha. Och han som hade hoppats kunna byta till sig något bättre. Mm, ja, sa gumman. Ja, den är präktig ändå. Jag skulle kunna tänka mig att byta mot min ko. En ko? Det vore ju riktigt bra. Det var ju till och med bättre än en oxe, tänkte mannen. I alla fall en gammal oxe. Tänk om hans barn kunde få mjölk. Han gick genast med på bytet och gumman gav sig iväg med hästen. Men nu märkte mannen att han återigen blivit lurad. Kon var lam i ena bakbenet och kunde knappt gå ordentligt. Oh, typiskt! Varför gjorde han det där bytet? Ja, ja. Han begav sig vidare ner mot byn. Och på vägen så mötte han en pojke som kom gående med en get. Det var en eh, fin kog du har där, sa pojken. Nja, sa mannen. Inte vet jag om den är så värst fin. Den är lam på bakbenen. Jag bytte den mot en blind häst som jag tänkte var värre. Den bytte jag mot en oxe som var gammal men bra. Så jag har känt mig lite lurad. Ja, så, sa pojken. Men byt mot eh, min get då. Den är bra. Den ger mjölk och tar hand om sig själv. En get? Ja, det kanske inte var ett så dumt byte, tänkte mannen. Om den ger mjölk och dessutom tar hand om sig själv. Ja, det låter riktigt bra. Så mannen gick med på bytet och den lilla pojken gav sig iväg med kon. Men nu märkte mannen återigen att han hade blivit lurad. Geten var nämligen sjuk. Ja, Den hostade och snörvlade som bara den. Och Mannen förstod att det här var inte ett bra byte när han plötsligt stötte på en farbror som kom gående med en tupp. Ja, det var en trevlig get du har, sa farbrorn. Men mannen förklarade att det var en sjuk get Ja, som han hade bytt till sig mot en lamko, Som han i sin tur hade bytt till sig mot en blind häst. Som han hade bytt mot sin gamla oxe. Att han ångrade sig lite. Ja, det lät ju synd. Sa mannen. Ja, jag skulle kunna byta mot min tupp, men den är väl inte så mycket värd. Men eh, nu gick mannen inte med på något snabbt byte, utan han kontrollerade noggrant tuppen Såg att det ändå var en ganska fin tupp. Ja, tupp var inte värt så mycket men det var ju bättre än ingenting. Så han gick med på bytet. Och den gamla guppen gav sig iväg med den sjuka geten. Och ja, det var faktiskt en alldeles utmärkt tupp. Och nu var mannen också framme vid marknaden. Men han var hungrig. Helt slut efter den långa dagens vandring och alla dåliga affärer. Så han bestämde sig för att Sälja tuppen. Han fick en rupi för den. Och bestämde sig för att köpa mat för den rupin. Så det gjorde han. Ja, en ganska ordentlig måltid fick han faktiskt. Och han satte sig under ett träd för att ta det lugnt och äta innan han skulle be sig hemåt. Men just som han skulle hugga in så kom det en gammal tiggare gående. Åh, oh, jag har inte ätit på flera dagar. Kan inte snälla jag få lite av den där maten? Ja, sa mannen. Den här maten har jag köpt från en rupi som jag fick när jag sålde en tupp. Ja, tuppen den bytte jag till mig mot en sjuk get som jag hade bytt till mig mot en lamko. som jag bytt till mig mot en blind häst som jag bytt till mig för min gamla oxe. Jag är egentligen ganska hungrig men du är förstås hungrigare. Vet du vad? Ta maten du, sitt här. Sa mannen och gav den fattiga tigaren all maten. Och så begav han sig hemåt igen. Han oroade sig lite för vad hans fru skulle säga men han visste att han hade en väldigt förstående fru. Och det var ju tur. Och så kom han hem. Och frun undrade förstås hur det hade gått. Ja, sa mannen. Jag bytte eh, vår oxe mot en häst. En häst? sa frun. Barn, kom ska ni få se! Pappa och med sig en häst. Nja, sa mannen. Hästen var visst blind, så jag bytte bort den mot en ko. En ko? Men det är ju alldeles fantastiskt! Barn, kom ska ni få smaka mjölk! Ja, sa mannen. Kon var lam på bakbenen så att jag bytte bort den mot en get. En get? Ja, men det är väl hur bra som helst. De är lättskötta och de ger också mjölk. Barn, kom ska ni få smaka getmjölk. Ja, sa mannen. Geten var nämligen sjuk, men jag lyckades byta den mot en alldeles frisk och utmärkt tupp. Jag alltså en tupp, ja. Jo men det kan ju bli en bra gryta. Hit med den så lagar jag till den. Sa frun. Ja, det, det var nämligen så att jag sålde den för en rupee Som jag köpte mat för. Ja, här skulle nog många andra fruar och män och andra partners ha blivit lite trötta på sin man. Men det här var som sagt en väldigt snäll och förstående fru. Så hon sa bara Ja men det var väl för väl att du fick dig ett gott mål mat. Det var du värd efter en sån här lång dag med alla bytesaffärer. Ja, sa mannen. Det blev inte någon mat för jag gav all mat till en tiggare som kom förbi. Ja, och den förstående frun hon tyckte förstås att det var jättebra. Det är klart tigaren ska få äta om man är så hungrig. Vi kan alltid få ihop någonting här och vi har ju en oxe kvar så det var ingen fara med det. Ja, det var väl en himla tur och även om mannen gjort dåliga affärer så gick han ändå och la sig ganska nöjd med sin dag och väldigt nöjd med sin snälla fru. Morgonen efter vaknade de av att det knackade på dörren. Och när de öppnade så stod där utanför en ung och pigg oxe en häst med utmärkta ögon. En ko med alla fyra ben alldeles friska. En kärnfrisk get. Och en ståtlig tupp. Och dessutom låg där en rupee. Ja, den där tiggaren, det hade nog inte varit någon vanlig tiggare. Och de där dåliga byterna, de hade nog inte varit så dåliga när allt kom omkring. Ja, det var ju bra att det slutade där fint. Och Jag tycker att det är ett passande slut. för att Goda råd är ju jättebra om man ska såklart lyssna på dem om man får dem. Men i slutändan så, så är det inte råden som är det viktiga utan att man är snäll, tänker jag. Ja, det tänker jag i alla fall jag ta med mig av den här veckans avsnitt så får du ta med dig vad du vill. Men det du gärna får ta med dig det är att tipsa om folksagopodden till folk du känner som du tror skulle gilla den. Eller varför inte själv prova att berätta en saga för någon? Och så vill jag förstås säga tack till Viktor, Elin, Anna och MC Snack. Och så vill jag tipsa om att följa oss på Youtube och Facebook och Instagram om ni inte gör det än. Och Där kan man gärna skriva några rader till mig. Då blir jag väldigt glad. Och hörni, till nästa gång, lev lyckliga i alla era dagar.